Boy, you lit me up with your touch, the fire within me. When I'm feeling empty, you fill me right up, baby. You fill me right up. I remember when you lit me up with your touch, the fire within me. When I'm feeling empty, you fill me right up, baby. You fill me right up. I guess I'm still lost in love, still lost in love. Guess you're still lost in love. Still lost in love, son. Still lost in love. Still lost in love, son. Still lost in love. Still lost in love. Vart är vi nu? Bauhaus. Vad ska vi göra? Ta på det här. Vad är det? Tapet. Jag är nyfiken. Lägg på grabbar lagt i jorden. Det är fel lagt i jorden. Det är helt klart. Men rankar ke bete lagt i jorden. Hello! Så som ni såg så var vi i Bauhaus förut och vi köpte tapet till en annan vägg i köket. Och nu är jag i Netto med henne. Jag ska träffa Oliver och Stina. Så det är därför jag vloggar. Typ. Jag vet inte. Köp en sån stor burk av kvarg. Ska sitta i espresso och ska sitta och äta. Jag vet inte, spara det sen. Men jag ska göra det. Jaja. Så vi ska sitta och prata en half some fun. Vi har inte sett så ett länge. Kirsebärsas. Okej. Men ja, jag har inte vloggat på 2 dagar för att vi var hemma och typ fixat tapeter och stuff. Så därför. I didn't want to... to be bored because I wasn't doing anything, but you'll meet them later. Så han känner väl oss sen innan. Du vet ju nya bekantskap. Så hej, nu har ni sett vad vi ska äta. So this one is mine. Jobba. Det där är Oliver och det där är Stinas. So now you can see their faces. Hej. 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 Då. Filmer dig själv så kan du bara trösta. Hej. Hej. Du filmar inte? Jo, nu filmar jag. Nej. Jo. Ah. Så får jag mig själv idag. Så här. Och så vänder du kameran. Ja. Hej. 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 Oj. Vart så många på den? Ja. Eller där också. Akta min, filma inte min indie-prick. Är den röd? Nej, du är inte på. Hej. Hej, hej. Hej, hej. Kolla ugglan. Hej, hej. Jag heter ugglan. Jag heter möglan. Okej. Jag vet inte hur man gör ugglor. Nej. Det här är papper. Okay. Papperull. Papperull. Och sen klippar man sån här papper runt. Ja. Och sen tar man en ögon. Och sen tar man en... klipper man näsa. Och sen gör man så här. Sen gör man... Och sen... gör man så här. Fanny! Hej! Nu är jag hemma. Och det är kallt. Okej, det är kallt. Och jag hade på mig this kjol och strumpbyxor. So, not a good choice. Men jag frös faktiskt inte innan jag, eller jag, när jag åkte dit till Linköping i alla fall. Ja, jag var i Linköping. Mitt hår är jätte elektriskt, så I just svep på lite. För det är jätteirriterande när det kommer på ansiktet. Men. Så idag var jag med Oliver och Stina. Eller först
så åkte vi till Bauhaus. Jag, Devik, Denno och pappa. Och köpte en tapetrulle. Som vi skulle ha till en sida av köket. Just det, köket har jag inte visat den. Det får ni se sen. Och sen så hade pappa några ärenden. Så vi åkte runt lite. Och sen typ 20 över 12 så träffade jag Oliver. Och vi satt i Espresso House. Och väntade på Stina. Vi bara pratade om allt typ. Catch up lite. Och sen kom... Det lät som jag sa catch up. Jag sa catch up. Not catch up. Whatever. Och sen så kom Stina and we talked and yeah, it was fun. Det var kul att träffas again. And ja, det var typ allt. Jag kom precis hem. Jag kom hem typ 10 minuter sen. And now I am sitting in my room and thinking about what I'm going to do. I don't know what I'm gonna do. Jag vet faktiskt inte vad jag ska göra. Byta om. Kanske sätta på någon film. Så att hela familjen kan sitta och kolla på den. Imorgon. Vet jag faktiskt inte vad jag ska göra. Just imorgon börjar ju typ alla skolan. Förutom Åtvida bergare. So yeah. That's about it. Guys. You guys. Now you're probably bored. Like, why is she still filming? I don't know. I'm sorry. I should say bye now.